hänger ihop. Ja, men ni bestämmer det här. Vad säger Zaro? Han är distraherad. Zaro krigar. Ja. Jag har dödat två stycken. De är på gröna, jag ser dem. Det är fyra färs kvar. Två lag, de är... Antingen en eller två, en eller två. Eller så är ett lag en sån. Har du sköld dig hem? Ja, jag har här. Droppa. Är de stora gröna, sa du? Ej, de kollar, de försöker snipa. Ja, de är på instruet, de gröna. Vilket fönster, höger, vänster? Alltså, det är markerat runt där. Jag blockar en shield. Höger. Jag försöker pusha. Jag kan distrahera med helikoptern. Är det bara det är fyra kvar? Ja. Den är på taket. Jag ser honom. Jag tror att olika lag. Ja, det är olika lag. Ringar de på dig? Alltså han, när Stephen Campa är uppe på taket, då vågar inte gå upp. Jag tror det är ett lag som är tre och en person som är ensam. Ja, nu de fick honom. Ja, det är tre personer kvar, ett lag. Alla i grönhuset. Jag landar på grönhuset nu. Jag tar sin smoke nere. Jag healar mig fel. Vi har cirkeln. Ja. Gå inte upp igen, gå inte upp. Ej, de är här nere också. Han är... Det är två där inne, ja. Det är två första våningen. Fy. Jag är han är deodorant. Vi kommer höra dem snart, tror jag, om de är kvar. Vi ska... Abba, jag kommer inte kunna sova ikväll. Jag vet. Ajaj.